talentet. Det är helt brutalt kom jag. Och du snart så ser du något på TV:n. Så som hon nästa som ska framföra nå. TV:n, radio. Ja, vart övrigt. Ja, så får du utprövning går ut då. Det går så jag får titta då. Och har med sig poppan sen på piano. Tar hjärtligt emot Hanna, hon är 11 år och ska sjunga The Power of Love. Varsågod.